Välkommen till EFN Råvaror. Det är måndag den 11 maj, men det här avsnittet är tänkt lite grann som en hyllning till Norge som förstås fyller år på söndag den 17 maj. Med mig här i studion har jag just därför en tvättäkta norrman i form av Lars Christian Feste, tillika räntechef på Lannebo. Räntechef säger jag, men den första frågan rör oljepriset som vi kanske ska återkomma till i dagens resonemang. Upp ganska högt idag på över $104 på fat efter förnyad Iran-oro. Någon reflektion kring det? Nej, egentlig ikke. Det er helt omöjligt att säga vad som är den fundamentala verdien på oljeprisen egentlig, for dette her vet vi ingenting om før, la oss si, om vi får en fred i Persiabukten. Om vi får en fred i Iran, kommer oljepriset att gå ner då till där det var innan? Har du någon tanke om återhämtningseffekter? Nei, det er ikke sikkert. Det er jo en del, altså hvis nå mye av produksjonen blir stengt ned på grunn av at ikke det finnes lagringsmuligheter, så kan infrastrukturen gjøre det slik at det vil bli brudd i forsyningskjedene som kanskje kan vare i et år efter eventuell fred har kommet. Så höga priser längre även efter ett positivt Det freds... är rimligt att anta. Att det kan. Ett rimligt men bekymmersamt antagande. Innan vi fortsätter jämförelsen mellan Norge och Sverige som det här programmet ska handla om. Det är ju ändå ett råvaruprogram också, så jag vill nämna kopparpriserna som på nytt har lättat sig upp mot gamla rekordnivåer. $6,3 per pund drivet av AI-hunger och elnätsutbyggnad i samma energikrisspår. Vi diskuterade koppar och andra råvaror som är centrala för omställningen av energiproduktion i dagens avsnitt av Börslunch. Och det resonemanget låter så här. Rent generellt i alla värdekedjor som vi verkar i, och det kan vara från förnybar energi till biomaterial, till allt som är energi, det är batterier, det är att vi är otroligt beroende av råvarorna, framförallt från Kina. Vilket gör att oavsett vad vi gör så kan de fortfarande styra och ställa och stoppa när det passar. Och då blir man beroende av en aktör vi inte vet hur den kommer att agera. I princip alla batterier kommer ju från Kina, och det är ju liksom vår enda lösning i Europa på först då hur vi ska bli gröna, men också hur vi ska elektrifiera, att vi ska börja köra elbilar, och så har vi alla batterier och snart kanske alla bilar från Kina. Man kan se hela programmet på efn.se förstås, men om vi ändå nämner elbilar och vi jämför Sverige och Norge, då måste Norge vara en solklar vinnare i elbilstävlingen. Absolut, jag tror det är 95-97% av alla bilar som säljs i Norge, nya bilar som säljs i Norge är elbilar. Är det för att norrmän älskar elektricitet eller för att de får subventioner för att agera på ett visst sätt? Det är subventioner, men det är en slags symbolpolitik som norska staten har infört. Mm. Ytterligare en råvara jag vill nämna är guldet som backar ett par procent till under $4,700 per uns efter förra veckans uppgångar. Guld är eftertraktat i idrottssammanhang och faktum är att jag pratade om VM-bucklan inför den ståndande fotbolls-VM i Nordamerika tillsammans med Shaim Israel som är chef för tematisk analys på Merrill Lynch. Det här apropå en diskussion om fotbollens och tävlingens ekonomi. Yes, so the trophy went through a lot of different cycles, as you know, but the final trophy that we see right now was actually formed in 1974. Since 1974, it did not change in terms of how much gold was in it and its form and shape. It went in value, it went up 3,000% since 1974 just because of the increase in the gold prices. So, and we've seen big part of this increase in the last 2 years. And again, it's all about the gold prices over here. It's worth more than $700,000 right now, purely because of the increase in the gold prices. Tusentals procent i uppgång i värdet för VM-bucklan alltså. Nu kanske varken Sverige eller Norge har så goda chanser att ta VM-bucklan, men om vi ska jämföra länderna så är väl Norge starkare än Sverige i fotboll? Absolut. Obesegrat genom kvalificeringen. Och grattis till det. Det här är 2-0 till Norge redan i en landskamp som vi ska ha här i studion. Men jag tänkte vi ska fokusera mest på ländernas ekonomi. Och vi har en bild som tar upp ett aktuellt ämne, nämligen styrränta, KPI och inflationsmål. Norges bank överraskade en del bedömare i alla fall
inte dig, men mig, med en höjning av räntan i förra veckan. Altså, det var vel 60% innpriser for en høyning, så det kunne jo bli begge deler, skulle jeg til å si. Men det er klart, inflasjonen i Norge har jo vært over 2% i over 5 år. Og han har ikke vært i nærheten av inflasjonsmålet på disse 5 årene. Og Norges Bank senkte jo renten veldig overraskende i mai og juni i fjor. Og efter det har jo inflasjonen kommet opp igjen, og ja, det siste tallet vi fikk i dag var på 3,2%, og det førre tallet for det blir ved mars, var på 3,6%. Så det er åpenbart et inflasjonsproblem i den norske økonomien. Är det ett inflationsproblem som är drivet av höga oljepriser, eller är det för tidigt för att säga att oljepriset är drivkraften här? Nei, jeg tror det er alt for tidlig. Den mesteparten av inflasjonen er det vi kaller hemmagjort. Så det har ingenting med kriget å gjøre. Det vil jo eventuelt komme senere. Sånn. Det tar vel kanskje 6-8 måneder fra krigens utbrudd til at vi skal kunne begynne å se det i energipriser. Da. Men ingenting som, det så ikke vi i den svenske inflasjonen heller, at krigen... Nej, men Norge är ju en oljenation på ett annat sätt. Jag undrar om oljeprisuppgångar är mer inflationsdrivande i norsk ekonomi än i svensk. Ja, det kan du godt si, fordi at vi har jo dette her frontfaget, som vi kaller det, eller merke, og der inngår jo også produksjon av olje, altså eksporterende næringer. Så det er klart, i den delen av produksjonen, eller i økonomien, så er det et høyere lønekrav og altså lønnsvekst enn i andre deler av økonomien. Så det gjør jo at du får det inn bakvägen också. Väldigt intressant. Det kanske också är oljefonden, inte oljepriset, som är inflationsdrivande, i och med det att Norge har resurser att spendera och vara mer expansivt finanspolitiskt. Ja, det er jo, altså, nå tar jo de ut, altså det kom en handlingsregel som ble laget for cirka 20 år siden, som skulle begrense uttaket da. Men på den tiden der så var jo oljefondet mye mindre enn hva det er i dag. I dag er det jo 20 000 milliarder. Men det er klart at over 20% av statsbudsjettet tas rett fra oljefondet. Og det er klart at sånne ting er med å forsterke, også er med å forsterke inflasjonen. Vi har en bild som visar svensk inflation mot norsk inflation, och vi har berört några förklarande faktorer. En starkare lönebildning i Norge är kanske den viktigaste faktorn. Jag tänker mig att en stark underliggande ekonomi gör den lönebildningen möjlig, eller varför har det blivit så här? Jo, men altså den har jo vært sterk over lang tid, så du ser av figuren her, så ligger jo den 2-3% høyere enn den svenske. Så det er klart det er en viktig faktor. Och därför har Norges Bank har ju låtit räntan legat betydligt högre redan innan förra veckans höjning. Jag undrar om oljepriset bidrog till att man redan nu ville höja, men svenska Riksbanken väntar. Det har jo vært en diskusjon internt eller i Norge om det oljepriser eller om den inflasjon som vi har kommer utenifra. Men det viser jo nå at mye av den inflasjon som er i Norge, eller sånn forhøyd inflasjon i Norge, er egentlig hemmagjort. Men då kan jag konstatera en seger för Sverige, den första i vår uppgörelse. Det är bättre, situationen för inflationen är ändå bättre i Sverige. Här har vi ju väldigt låg inflation. Ja, det er riktig, men her er jo også arbeidsledigheten, løsheten. Arbetslösheten är högre, okej, så Norge får poäng för ni har lägre arbetslöshet. Ja. En fråga, den norska kronan har varit svag länge, den har stärkts på sistone, tror jag, tack vare oljepriset, den följer råvaruutvecklingen. Jag vill tro att Sveriges låga inflation beror på att svenska kronan har stärkts. Kan du resonera lite kring valutarörelser och inflation? Ja, altså valutarørelsen, ofte så er det sånn at får du en forsterkning av kronen, så vil dette her da gjenspeile seg da i inflasjon 6-8 måneder senere. Ser vi på svenske kroner mot norske kroner, så har norske kroner styrket seg med nesten 10% gjennom det året her. Men den effekten vil ikke vi se, altså styrkning av kronen vil ikke vi se i inflasjonstallet enda. Men det er jo også en faktor der med at når markedet forventer seg at Norges Bank skal høye renten, da er det naturlig også at du får en styrkning av kronen som et teorem som heter renteparitet tilsier. Är det oavgjort då när det gäller valutor? Vi har fått en stark krona, det är problematiskt för Sverige. Norge har fått en ytterligare stärkt norsk krona, men det vill man inte se, tolkar det som. Det går dåligt för båda på valutafronten. Ja, dåligt och dåligt. Også, det er veldig svårt å ha et veldig fast oppfatning om valutaen. Oftest så
kan det være det vi kaller random walk. Den blir som den blir. Den blir som den blir, men i den här makromiljön känns det som att jag skulle hellre investera pengar i norsk krona än i svensk krona på grund av oljan. Ja, i januari skulle du i alla fall gjort det. Ja, det är en viktig fråga. Kommer det att fortsätta? Ser du fortsatt kronstyrka i Norge framför dig? Ja, det kan godt hende at det er mer å gå på der. For det, altså både svenske og norske kroner har jo vært veldig svake under en lang periode. Nå återhenter de seg litt, så det kan godt være mulig at det kan gå ytterligare mot svenska. Det finns en utbredd skepsis gentemot norsk politik och dess ekonomiska inverkan. Min kollega Henrik Mittelman har skrivit många gånger att norska skatter är för höga. Det driver ut förmögna norrmän, det driver ut skatteintäkter och innovationskraft ut ur landet. Är det här en faktor som påverkar den nationalekonomiska bilden av landet, tycker du? Jeg vet ikke om jeg skal si det slik, men altså på sikt så vil jo det absolutt være det. For i Norge så er jo det også formøgenhetsskatt, som har gjort at mange av de flere hundre av de rikeste har flyttet ut av landet. Formøgenhetsskatten gjør det også slik at det er veldig vanskelig å se for seg, eller svårt å se for seg, at for eksempel et bolag som Spotify skulle bli startet i Norge, på grunn av at da hadde gründerne sikkert blitt så hardt beskattet underveis, at de ikke har hatt muligheter til å kunne utvikle bolaget sånn som det blir gjort når det ligger her i Sverige. Så jag kan plocka poäng till Sverige för skattelagstiftning och kanske för entreprenörskap och innovation också? Absolut, absolut. Då landar vi lika. Ni får poäng för elbilar, fotboll, arbetslöshet och råvaror, får säga. Vi är oavgjort på valuta, medan inflationen, skatterna och innovationskraften är bättre i Sverige. Är det fair att säga? Ja, det kan man göra. Om du fick önska dig något, då, vad skulle du vilja hända i Norge för att det ska utvecklas starkt och produktivt? Nei, men altså, jeg tror Norge har et ganske stort problem fremover med tanke på, altså det å ha mye penger er ikke noe problem, men statens utgifter eser ut, som vi har sett nå de siste årene. Altså bare veksten i uttaket av oljefondet, før var det, altså i 2019 var det 5%, og i dag er det over 20% som det funder statsbudsjettet med, og det er ganske mye penger. Og det kommer bare til å stige fremover, tror jeg også. Det er jo klart, dette her er jo ikke, altså på 70-tallet, eller 60- og 70-tallet, så eksisterte det noe de kalte hollandsk syke, eller hollandsk disease. Og det var det jo fordi at den hollandske staten brukte veldig mye penger inn i økonomien, og du fikk en veldig høy inflasjon og en svagt utviklende økonomi. Det er ikke det som er problemet med Norge, men fordi ingen av disse pengene her blir investert i Norge, altså i oljefondet, men uttaket av dette her gjør at du venner deg til en eller annen eksogen faktor som blir veldig vanskelig eller svår å erstatte den dagen. Det går ikke tomt heller, men likevel det blir mer og mer penger som blir brukt til det gärna, och det förstör lite grann andra saker i ekonomin. Vi hoppas ändå för det bästa för Nobellandet förstås och önskar alla våra tittare en glad 17 maj. Gratulerar med dagen, säger man, va? Är det korrekt? Det är korrekt. Stort tack för att du kom hit också, Lars Christian. Stort tack ni som tittat. EFN Råvaror är tillbaka nästa vecka. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.